Hovsjö är ett bostadsområde utanför Södetälje. Med 6000 människor bor här, så kan man säga en mindre svensk stad. Hovsjö ligger i ett naturskönt område och endast en timme med tåg från Stockholm. Trots det har området länge präglats av isolering och arbetslöshet. Ursprungligen blev det byggt som en del av miljonprogrammet, när man i början av 70-talet byggde 1 miljon nya bostäder. Den här typen av områden som då kommer från miljonprogrammet, det kommer från en tid när tankar om stadsplanering var influerade väldigt mycket av trafikseparering och zonering, och man skapade väldigt tydligt geografiskt avgränsade öar med boende och sådär. Många av de här områdena har ju också haft väldiga problem då. Och det har varit någonting som jag tror Sverige som samhälle har brottats med ända sedan dess egentligen. Alltså det är 40 år nu har man försökt att liksom ta reda på vad man ska göra och sådär. Hovsjös invånare har från början varit sammansatt av människor från många olika kulturer. Framförallt var det många finländare som bodde här. Också en stor chilensk grupp. Sen ganska tidigt så kom en stor assyriansk grupp också. Den största befolkningsgruppen i Hovsjö är assyrsyrianerna. Ett statslöst folk som kommer från det nuvarande Turkiet, Iran, Syrien, Libanon och Irak. Som kristen minoritet har de ofta blivit förföljda i sina hemländer och därför har många flyttat till Sverige. Assyrsyrianerna har deras eget språk, en form av armeiska, och är troende kristna, vilka är en viktig del av deras identitet. Det här är vår nationalitetsflagga. Är det en fågel? Ja, det är en fågel, det är en ön. Det här är vår flagga, syrianska flaggan. Jalla! Gülseren Biyobalik är chef för boendeservice i Telje Hovsjö. Hennes egen familj kom till Sverige från Turkiet och är assyrsyrianer. På det sättet påminner hennes bakgrund mycket om många andras i området. Vi hade min morbror som flyttade hit och då blev det naturligt. En flyttade och så flyttade liksom hela familjen hit till Sverige. Och så lever vi här också egentligen. Vi lever väldigt nära våra släktingar eller de vi känner. Och det blir ju naturligt att alla samlas i ett område. Det är som Hovsjö. Och det är så man bor på något sätt. Det är ju naturligt, jag menar, hade jag levt någon annanstans så hade jag självklart flyttat dit jag känner någon. Och det är ju väldigt naturligt och det gör ju liksom alla människor. Många som bor i Hovsjö har hela deras nätverk, familj och vänner i Hovsjö. Men tyvärr saknar många ett arbete. Arbetslösheten är ungefär 50% av människorna har ett arbete att gå till i arbetsför ålder. Ibland vill man stanna, ibland vill man bort. Den stora arbetslösheten, det isolerade läget och avsaknande kontakt med folk utanför har gjort att Hovsjö i många år präglas av hopplöshet. Området hade tappat väldigt mycket av skötsel egentligen, alltså fysiskt. Alltså det var eftersatt. Och mångt och mycket tyckte man inte var någon idé att reparera, för den förstördes ändå. Alltså det var en liten ond cirkel. Hopplösheten visade sig också i form av kriminalitet. Man kastade sten på bussen när de kom hit och så vidare. Det var kaos här uppe. Totalt kaos. Någon form av superanarki. Hovsjö var ett otryggt område. Om nätterna brann bilar och människor blev överfallna. I hela Sverige fick Hovsjö ett rykte om sig och var ett osäkert område. Och de som kunde flyttade bort. Det var ju väldigt dåligt. Det var ett ställe som människor som bodde här med mångt och mycket kanske då bott här väldigt länge. Man älskade sitt Hovsjö men man kunde egentligen inte bo kvar.